Hej och välkomna till Spelkult. Idag ska vi titta lite närmare på Codenames som är riktigt hett just nu och det är lätt att förstå varför. Det här är ett väldigt roligt enkelt spel som handlar om att ge sluga ledtrådar på ord och få sina kompisar att gissa rätt. Det är enkla regler, det går snabbt att spela och det har varit en riktig succé i alla spelgrupper där vi har testat hittills. Det är designat av Vlada Svatil och helt annorlunda än allt han har gjort tidigare, tror jag. Han är väl mest känd för Galaxy Trucker och det här är verkligen någonting helt annat. På spelplanen så har vi 25 stycken ord. De här orden representerar hemliga agenter. Det finns röda agenter. Det finns blå agenter. Det finns också innocent bystanders, alltså helt neutrala ord. Och det finns ett svart ord gömt någonstans på spelplanen som man ska undvika så mycket som möjligt. Det här spelet går att spela på två, det går att spela på tre personer, det finns specialregler för det. Men det är absolut roligast om man är åtminstone fyra, men kanske helst sex eller till och med ännu fler. Man behöver nämligen två stycken lagledare, spelledare eller så kallade spymasters. Och så två stycken lag som ska gissa på de här orden. De två som är spymasters, de får ett sånt här nyckelkort. Som då visar vilka av de här korten som är röda, vilka som är blåa, vilka som är neutrala och vilket kort det är som är svart. Om något av lagen skulle råka peka ut det svarta kortet, då har de genast förlorat. Annars gäller det såklart att hitta, om man är det röda laget, att hitta alla de röda korten. Om man är det blåa laget, att hitta alla de blåa korten. Och det gör man då genom att ens spymaster ger ledtrådar. En ledtråd ska bestå av ett och endast ett ord. Och efter ordet så får man ange en siffra som då talar om hur många utav korten på brädet som stämmer in på den här ledtråden. För man vill ju inte bara ta ett kort åt gången, man vill ju helst ta fler så att man sätter lite press på sitt motståndarlag. Så om jag nu är spymaster och har sån tur att både king och princess råkar vara röda kort, då kan ju jag ge ledtråden royalty 2. Och efter att mitt lag har diskuterat lite sinsemellan så pekar de förhoppningsvis ut king. Och då markerar jag med ett rött kort att de hade rätt. Och sen pekar de ut princess. Och då markerar jag med ytterligare kort att de hade rätt. Har de otur så kanske de istället pekar ut England. Det är ett neutralt kort. Det gör ju ingenting i det här fallet, men hade de pekat ut först king och sen England, då hade de inte fått chansen att gissa på princet. Däremot så har de chansen nästa gång det är deras tur att ta det där kortet ändå, för man får alltid gissa på ett extra. Sen kanske det kan vara så att jag tycker att Tokyo och Mount, då blir det en bra ledtråd att säga Japan 2. Men så har jag inte sett att ninja tillhör motståndarlaget. Då har jag ju som spymaster gjort bort mig riktigt ordentligt och får skämmas lite. Så det gäller inte bara att ha koll på sina egna kort utan också på motståndarlaget. Och givetvis undvika att ge en ledtråd som kan peka ditt lag av misstag mot det svarta kortet. Och så håller man på som spymaster och försöker hitta så kluriga, sluga ledtrådar som möjligt. Det gäller att chansa lite. Kanske vara lite långsökt ibland. Hoppas att ens lag associerar likadant som man själv. Och det här spelet tar kanske en kvart, 20 minuter att spela. Beroende på hur mycket man grälar inom laget förstås. Och sen brukar man vilja spela det minst ett par gånger till. En riktig höjdare. Codenames rekommenderades starkt och även kanske för spelare som inte har spelat så mycket brädspel förut. Bra för familjespel kanske.
snabbt, lätt och